Hej och välkomna till dagens soffvisning. Vi sänder live på Facebook på torsdagar klockan 12 och Jag som är bakom kameran, tillsammans med Åsa som filmar, jag heter Helena. Och vi befinner oss mitt i Moderna Museets samling tillsammans med Pernilla som ska ge oss en visning. Och om ni har några frågor om konsten då kan ni ställa dem här i kommentarsfältet så svarar vi på dem om vi kan under sändningen eller också efteråt. Tyvärr har vi haft en del spam i, kommentarsfältens, eller i kommentarerna så att klicka inte på några okända länkar. Varsågod, Pernilla. Ja, hej. Jag heter Pernilla Stalfelt och jag arbetar som konstpedagog här på Moderna Museet. Och jag har valt att visa för er idag eh, teckningar eh, av Siri Derkert som ju är kanske mest känd för sin tunnelbanestation eh, i Östermalmstorg kanske många känner till. Och, eh, här På den här väggen bakom här så finns det både egentligen målningar och teckningar men jag fokuserar på teckningarna. och De är gjorda på Fågelsta kvinnliga medborgarskola eh, där Siri Darket var under 11 års tid. det var väldigt viktig för henne i hennes liv. Men jag tänkte att jag ska börja berätta lite om Siri först. Hon är född 1888 och lever till 1973. Hon är född i Stockholm. Hon får mycket support från sina föräldrar i sitt intresse för att teckna och måla. Hon börjar på målarskola redan som 16-åring. Kommer in på konstakademin. Hon tycker det är väldigt... Ja, väldigt konservativt, där det är väldigt bakåtsträvande till det gamla 1800-talsmåleriet. Det händer mycket spännande saker i Paris. Kubismen, fauvismen med Matisse och expressionism som finns där. Och hon känner inte riktigt att eh, konstakademin är det hon eh, förväntar sig. Så att hon slutar hoppa av efter två år och sticker ner till Paris med två konstnärs kollegor och går på konstskola i... Paris istället. De har en stor ateljé i Montparnasse. De, den här konstskolan hon går på den heter Académie Colarossi och sen La Grande Chaumière. Där är det blandade klasser, män och kvinnor. Det är kvinnliga lärare. De, de tar in en massa impulser från staden Paris och det som händer i konstlivet. Så Det passar Siri mycket bättre. De lånar ett hus i Alger, åker till Algeriet och tar in en annan kontinent, en annan kultur. Det, får väldigt, det är väldigt viktigt för henne. Sen kommer de tillbaka till Paris precis när första världskriget bryter ut. Och då träffar hon Valle Rosenberg, som är en finsk konstnär. och De blir väldigt förälskade. De eh, åker till Italien tillsammans och får ett barn som heter Carlo. Och Carlo Derkert han är väldigt viktig för barnverksamheten här på Moderna Museet. För han var med och initierade eh, barnverksamheten och verkstaden som vuxen och, och roliga eh, visningar med dialog. Så att han, han föddes i Italien och han blev eh, lämnad där till fosterfamilj för de hade så ont om pengar. och De var tvungna att resa tillbaka eh, till eh, Stockholm. Valle åkte tillbaka lite och var med Carlo. Men Siri träffade en annan man som hon fick två döttrar med. Alltså hon hade tre barn i sitt liv. Döttrarna föddes i Köpenhamn och de fick också vara i... Eh, hem. men så småningom kunde hon ta hem alla sina barn och hon kunde leva med dem. Hon, hennes mamma, som var sömmerska, Valborg hon köpte en liten bagarstuga till Siri på Lidingö. Och där tecknade hon massa barnporträtt. för Det var en massa statarbarn som levde runt den här stugan och som var gäst i stugan. så att Hon ställde ut en massa fina barnporträtt Eh, på utställning på Svensk-Franska konstgalleriet. Och, eh, hon, hade även, hon var en av den första kvinnan som hade en separat utställning på Moderna Museet 1960. Men i alla fall så var det, eh, en, ja, det var två tragiska saker som hände. I hennes liv, hennes dotter Liv, hennes först, förstfödda dotter. Hon, vid 20 års ålder så går hon bort i TBC. Hon var väldigt duktig på att teckna och måla. och De var tillsammans med, i Paris, men hon eh, avlider av TBC. och Även Valle Rosenberg gör det. Så att, det leder till att Siri blir eh, väldigt deprimerad. Hon har inte lust att teckna och måla. och, så där. och Då kommer hon till den här fågelsta... Kvinnliga Medborgarskola. Och den, då får hon tillbaka sin lust och sin livsgnista. Så därför så är den så viktig för henne. Men hon är väldigt politiskt intresserad. Hon är intresserad av kvinnorörelsen, fredsrörelsen och även eh, miljörörelsen. Och hon, eh, ja, hon träffar på Fågelsta en massa intelligenta, smarta kvinnor. Får höra mycket spännande föreläsningar. och eh, det, det är som sagt väldigt... Och I så finns det många motiv just från fågelstad. Där har de väldigt kul också. De får studera statsvetenskap, filosofi... Äm, äm, vad är det mer? Ja, antikens historia. De får spela teater, de får sjunga i kör. De är, har väldigt kul tillsammans. Och, äm, Um, ja, så, så det blir ett väldigt viktigt liksom, lufthål för henne. Um, ja, och... Ska jag säga mer om henne? Vi kanske ska ta börja titta på teckningarna. Ja. Uh, och då så, um, tänkte att vi skulle börja titta på ett självporträtt som Siri har tecknat. Vi följer med dig. Ja, och hon har en väldigt expressionistisk stil i, i sitt tecknande. Här är ett självporträtt som hon har gjort. Och jag, jag tycker det är väldigt fint. Och man tänker När hon kommer till Fågelsta så är hon ju... Lite, ja, hon är deprimerad och ledsen. Och tänker att det här det porträttet liksom på något sätt visar det. att Man ser hennes ögon. De är lite mörka. Det är ingen mun som pratar. eller ja, Så som man kan faktiskt vara om man känner sig ledsen. Man är tyst och man har en lite bekymrad blick, kanske. Det tycker jag man ser i det här fina porträttet. Och hon, hon är så fri i sitt tecknande. Hon lämnar ute saker. Hon tar bara de viktiga detaljerna som hon tycker är viktigt. Och Det var svårt för många människor att eh, ta till sig det här sättet att teckna. för att Man var ju van vid väldigt redovisande... Eh, Eh, teckningsstil där man, man kanske visar frisyren, man visar smycken, man visar eh, kläderna. Men här så är det sinnet och det mentala, psykologin. Alltså De är väldigt psykologiska, de här eh, porträtten. Vi ska hon titta. möter sig själv, kan man nästan säga. Va? Man känner att hon möter sig själv. Ja, precis. Verkligen. Är det, är det både kol och blyerts? Eh, jag tror att det här är eh, kol, eller kol svartkrita. Så Det är lite olika vad man använder, men jag tänkte att vi går bort här. så tänkte jag visa en. Det här porträttet tycker jag också är så otroligt fint. Alltså. Och det, det är Elisabeth Tam som är initiativtagare till denna Medborgarskola för kvinnor. Hon är en av de första fem kvinnorna i riksdagen. Hon har ärvt sig till det här politiska inflytandet. Hennes pappa var satt i kommunfullmäktige och landstinget. Och när han dör så ärver hon då hela det här godset och även hans politiska positioner och hans pengar. Och Då satsar hon det på kvinnorna. Hon vill att utbilda kvinnor till att bli samhällsmedborgare som gör sin röst hörd, som gör skillnad, som kan tala för sig som är politiskt intresserad och Då startar de fem stycken kvinnor den här skolan. Så, men eh, Elisabeth Tamm hon hon och Siri var inte jättenära vänner. och Det var, berodde bland annat på att, att Tamm hon, hon inte tyckte så mycket om Siris teckningar. Hon rev sönder dem, för hon tyckte inte att hon blev fin på dem. Eh, men här så finns det i alla fall en bevarad. Ni ser den här lite fjärra, lite längtansfulla blicken, eller lite drömmande blicken. Och den här, ja, det finns en sån närvaro i den här teckningen. Den är liksom så sensuell på något sätt, tycker jag. Och, eh, och Siri hon var också väldigt frispråkig. Hon sa vad hon tyckte. och Ibland så blev hon lätt, och blev lätt osams med folk. Eh, eller Det blev liksom diskussioner. Jag tänker att vi går vidare och tittar på nästa teckning som jag tänkte visa. Vi går också förbi fotografier av Anna Rivkin eh, som vi passerar nu. men de kan ni se på en annan soffvisning om man skulle vilja det. Än tidigare. Mm. Eh, Anna Tellgren, som är bakom. Så de hoppar vi över. Mm. Här har vi en annan väldigt fin teckning också. och Det är en kvinna som heter Ada Nilsson. Hon är också en av de här som startar den här skolan för kvinnor. Och hon är läkare, hon är gynekolog. Hon reser runt i Sverige och berättar om preventivmedel. Det heter hygienföreläsningar. Man vill förbättra villkoren för kvinnor. Att de inte ska föda jättemånga barn. och Att det ska bli misär, utan att man ska kunna begränsa barnafödandet. Och hon är också ansvarig utgivare på deras tidning. De har en egen tidning, som heter Tidevarvet, som är en politisk tidning, där de skriver. och Uh, uh, och hon har sin praktik i Gamla stan. Och hon hjälper kultureliten på dagtid men på kvällarna så får prostituerade komma till hennes praktik och hon hjälper dem. Och de var främst på Södermalm. där fanns mycket fattigdom på Södermalm. Hon var där och hjälpte kvinnor att föda barn. Hon berättade vid ett tillfälle att hon var tvungen att kliva över åtta sovande män för att komma fram till kvinnan som skulle föda. Och kvinnan sa "Jag önskar att jag hade ett rent lakan och lägga min bebis på, men det hade hon inte. Så Man kan förstå vilken misär det var och hur mycket man kämpade för att förbättra eh, för kvinnor eh, som levde i fattigdom. Här har vi nästa porträtt. Som är, det här är en stjärna. Det är honorin Hermelin, som var eh, rektor på skolan. Hon var det i alla år, förutom ett år, när hon försvann iväg. Men, eh, hon, hon bodde på skolan. Hon, alla älskade henne. Hon var ett socialt geni. Hon var lekfull, rolig, sprallig. Hon var väldigt diplomatisk. Och hon höll en väldigt god stämning på skolan. och folk älskade, eller De här kvinnorna älskade att vara där. De ordnade väldigt, väldigt spännande föreläsningar och så. Och hon var pedagog och väldigt pedagogiskt intresserad. också. Här har hon, Siri tecknat henne med eh, det är någon form av färgkrita. Och ni ser, för jag tycker Ofta så tar Siri med händerna, för händerna. Händer är väldigt uttrycksfulla och det ger liksom en, eh, en karaktär åt... Och sinnesstämningen är också fångad här. Det ser ut som om hon satt och sitter och spelar flöjt här, men kanske har hon en kaffekopp och sitter och lyssnar. Jag vet inte riktigt. Det kan man inte veta. Men det är en väldigt fin teckning. Den har en sån aura. Jag måste ja. säga, hon strålar på ett ja. de kallade sätt. Det, de sa, hon var som en stjärna. Liksom. Hon bara var så karismatisk. Eh, och, så att, eh, och lång och det smal, sa du. Lång och smal och, och gänglig. Och tydligen väldigt intelligent. Här ser vi också att Siri kombinerar med text. Här, eh, eh, Jorden åt folket. De var ju väldigt intresserade av som sagt, jordefrågan. Jag vet faktiskt inte riktigt vad det, kan, vad det är, men alltså miljöfrågor. Och här ser ni igen händerna, som liksom sitter och gör någon karaktär. Och Ni ser hur fint hon sitter med benen korsade som liksom ger karaktären åt den här. Och stolen liksom lyfter upp hennes rakryggade... Hur hon sitter. Det är och ganska pratar. rått tecknat. Ja, det är väldigt rått tecknat. Och man kan förstå att de kanske tyckte att... Men varför, är det liksom, varför har du gjort en massa grått i ansiktet? Men det var också kanske för att skapa ett fokus liksom, i ansiktet. där man tänker så är man liksom... Ja, det blir närvaro här. Och sen så blir det också ett, ett spelare däremot mot den här svarta färgen här, tycker jag. och eh, även liksom, Det blir en fin komposition. Här finns ytterligare ett eh, porträtt av Honorine Hermelin. De hade ju en, eh, en skådespelare från drabaten som kom till dem eh, och eh, tränade teater. De fick eh, klä ut sig till män. De hade så här bränd kork som de målade med start, De fick träna på att ta plats, ta rum, säga vad de tyckte. Och eh, Då hade de hjälp av en, en skådespelare. Och Kanske sitter hon och lyssnar på någon, någon som pratar eh, om... Ja, som, som tränar på att ta plats. Eller, de hade också en annan väldigt fin övning där man fick sitta i en stol och så satt alla och lyssnade så fick man berätta viktiga saker som har hänt i ens liv. Det som är allra viktigast i deras liv fick de berätta för alla andra och då kom de varann så nära, för de berättade så personligt. och eh, Det var nästan som en eh, gruppterapi, kan man säga. Så att, eh, de satt och lyssnade mycket på varandra och pratade mycket med varandra. Um, nu tänkte jag att vi flyttar oss hit. som är faktiskt min allra favoritiga teckning. Den är så fin. och Det här är Fogelstadkören. Många av kvinnorna som kom dit de kunde inte sjunga. De hade inte sjungit. Men Elsa Stenhammar, som den här kvinnan hette som hade hand om kören hon, hon tränade upp dem. och de Sjöng jättevackert i den här kören. och Det var också ett sätt att träna sig att höja sin röst och att träna sin röstkvalitet så att man ville lyssna på dem. Och ni ser hur många små ben som är i den här kören. och flygen är i mitten. Som en en slags kropp i mitten och sen så har den alla de här benen och sen alla de här kvinnorna som står runt flygen. Så Det blir som en enda organism. Och så ser vi deras munnar som sjunger här och rör sig. Och De håller sina papper. Ni ser händerna här. Papperna är viktiga när man ska följa med i en körsång. Och Elsa sitter och spelar och tittar på hennes händer. här. De är precis som de vita tangenterna på flygen, så De smälter ihop med, med pianot här, eller flygen. Och Elsa själv hon var ju inte heller nöjd med den här bilden. Hon tyckte att hon såg ut som en gorilla, men det tycker inte jag. Och Det tyckte inte Siri heller. Och den här, det är inte just exakt den här bilden som finns i tunnelbanan men det finns bilder av kör, sjungande kvinnor och de hade väldigt roligt i den här kören. Och, och Siri fick nog kämpa liksom med sina teckningar att få folk att förstå dem och de acceptera dem för att de var så moderna. Det var ju inte, hon hade ju varit både i Paris och Algeriet och fått impulser men de flesta i Sverige hade ju inte sett något liknande och tyckte bara att det var konstigt. Och hon hade förklarat också att jag, jag tecknar det själsliga, insidan, närvaron. Och de förstod inte hur ska man ska kunna se det i några streck. Men jag tycker att man kan det. Nu har jag kanske mer tränat öga, men... men vi har lite tid också på oss. <laughs> vi har ja, haft lite tid på vi oss. Vi har lite tid på oss sen dess. <laughs> För det här är vi på 50-talet. Ja, 50. Hon var på Fogelstad 40. På 40 50-talet, 11 år, åkte hon fram och tillbaka dit. Och här ser vi ytterligare en person som var viktig på Fågestad, som var Elin Wägner. Eh, hon är tecknad eh, med lite text här. 'Fråga i Svenska Akademien', står det texten här. Och Elin Wägner var invald i Svenska Akademien. Hon var den andra kvinnan efter Selma Lagerlöf. Och Jag tycker den här teckningen är otroligt fin också med de här ögonlocken som är lite skuggade. Och hur liksom det är lite mörker här på ena sidan. Om man ser. om Det är lite kubistiskt tänkt här med näsan lite från sidan och lite framifrån. Och väldigt mycket kropp i de här kinderna också. Så att... Eh... Ja, så det är väldigt fina teckningar, allt det här. Och, och en del är gjorda i blyerts, som den här. Och, och Det här är eh, svartkrita. Och sen kol tecknade hon också i. Och hon var en tecknare som tecknade hela tiden. Det finns många teckningar av henne på Skissernas Museum i Lund. Och, eh, där kan man se bland annat att hon har tecknat på tidningar. Och jag har hört talas om också att hon tecknade på sitt piano i dammet. På pianot tecknade Teckna, teckna, teckna hela tiden. Och I torgs tunnelbana så har hon själv stått och blästrat, sandblästrat betong. där. Och det är vit betong med svarta stenar. som blästrar fram de här svarta... Stenar som blir då linjen i teckningen. så De är väldigt känsligt gjorda, även om de är blästrade i betong. Det är väldigt skickligt gjort. Väldigt jag tycker också när man, varje gång man kommer dit slås man av dem. Alltså ja. Det är på något sätt som att de drabbar en. Ja, moderniteten Budskapet. Och... Ja, det, är väldigt... det kan vara barn som tittar på spindlar. Det är barn som hoppar rep eller kvinnor som hoppar rep. Det är olika kända tänkare. Det är massor med kvinnoporträtt. Och jag tror att det här kvinnoporträttet finns med. Det känner jag igen från... som Jag sett det. Men Jag tyckte också att det är fint. för att På vissa delar så är det svart betong med vita stenar. Så Då blir det vita teckningar på svart bakgrund. Och Sen är det svarta teckningar på vit bakgrund. Så Det är väldigt, väldigt fint. Och Jag tycker det blir liksom ännu finare när man ser de här teckningarna. Och Sen kan jag tipsa om en, en faktiskt intressant sak, för den här fågelsta Kvinnliga Medborgarskola de är ju kvinnor, att kämpa, De är som sagt, politiskt engagerade. och Det är väldigt viktigt för vår ställning som kvinnor idag. Så Det finns en, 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 en slags dokumentär. Det är Ulrika Knutsson som har gjort den om Fågelsta, kvinnorna Fågelsta, och hon tecknade, Siri tecknade ofta kvinnorna som fåglar också. Men den kan ni se, för den är också mycket dokumentärt material. Och den är väldigt rolig att liksom förstå. Och det här var kvinnor som gick sin egen väg. och det Så var ju Siri också. De var normbrytande redan tidigt. Och, så de var väldigt före sin tid. De levde som de ville. De levde sina liv efter sitt eget huvud. Och det kan man säga att... Siri gjorde, och även faktiskt Carl och sen som ju var väldigt älskad också. Visade det här på Moderna Museet och Nationalmuseum. Jag tänker också på vilket motstånd hennes utsmyckningar av Östermalmstorgs tunnelbanestation ja, mötte. Alltså... Det kanske är också samma, att folk inte förstod sig på sättet att teckna och lämna ute det detaljer. Och mm. att det inte, det här är inte naturalistiskt, utan det är expressionism. Det är liksom... Vi har fått nån och... fråga här. –Ja, Vad roligt! Eh, ja. mm. Caroline eh, frågar eh, vet man om hon inspireras av någon annan konstnär. Ja, de tror ju att hon har sett Picasso Barack och Braque. Ehm... Tidigt, där i Paris. Ja, precis. För de, var, de blev introducerade till eh, Picassos eh, konsthandlare och så. Och sen så var de säkert runt på gallerier. Sen var ju Siri Derket med Liv Derket senare också, innan Liv dog, då, så var de på skolan Akademikola Colarossi och gick tillsammans där. Så att Det var jättefint att de fick liksom vara där tillsammans. Och då fick de, ju också, fick de ju också impulser av, av nya saker. För expressionismen... Det kanske är tysk expressionism som kommer. alltså Det är mycket som blandas i Paris under den här tiden. Och Siri är också väldigt engagerad i fredsrörelsen, för hon har ju upplevt två... Världskrig, plus att hon har förlorat två personer då i TBC. Hon har ju verkligen varit med om, om saker och ting. Jag tänker att Vi får mm. börja runda av. Men att, ja. eh, också välkomna, om man har möjlighet att komma till Moderna Museet och se teckningar. Det finns ju också reliefer här i betong och ja. även måleri av Siri. Och ja, collage. Och sen finns det också, på T-centralen har vi Kvinnopelaren, som var lite tidigare än Östermalmstorgs där hon har tecknat i våt betong. Och det handlar också om kvinnor, kvinnors arbete kvinnors eh, dagliga göra och, sådär. och eh, så där. Ja, Gerd skriver här. Mm. Eh, så roligt att höra om Siri Derkerts koppling och liv tillsammans med Fågelsta gruppen. Eh, Elisabeth skriver. Jättebra, detta. vilken härlig service. Ja, det bjuder vi okay. på. <laughs> Ritade inte också Siri modekläder en period, jo. skriver Ingegerd. Ja, det gjorde hon. hon. Hon reste till Paris och jobbade åt en, en svensk modedesigner. Hon jobbade också med en, en dansföreställning eh, med kostym och så där. Så att, och, och Valle var också duktig på... De hade tillsammans tecknat eh, kläder och kostym. och så, där. så att, eh, Det gjorde hon också, men jag Sen tror det var en kortare tid. Mm. Förlåt. Sen säger Caroline här också... Eh, kan tipsa om att det också finns en, eh, en konsthistorie... De här konsthistorier, serien som är på SVT. Där finns också en om Siri Ja, Ja, Är mm. mm. det. Nej, men då, då kan man fortsätta lite och studera på sin dator ja. och sen komma hit, såklart och, och titta på de här fina teckningarna. Och jag har alltid så... blivit så glad av dem. Var det som jobbade med henne också på Östermalmstorg? Med blä blästringen där. tänker jag. Ja, det var flera ja. personer mm. som hjälpte mm. till. Och hon var ju över 70 och stod och blästrade på en steg. Det, det är ganska bra bilder. gjort. Faktiskt. Ja. Så, men hon hade hjälp av andra. Och det står deras namn. finns ju inblästrat också. i i betongen där. Tack så, så att, jättemycket. Ja, tack, så mycket. tack för en fin visning ja. och... Hej då! Hej då!